Jag är nog gammal. Det var, jag såg några skyltar där stod Kim redan nu, så det värmer i hjärtat, det är som att få gåshud. Ja, det där gick ju inte som vi hade tänkt oss riktigt. Men det gick bättre än förväntat. Det var en bra pris. Fram till Bollnäs och nu är det äntligen dags att börja planera lite depå. Vi har 10x8 meter att bygga på. Så tänker jag att det blir lite tält där. Murika, markisen ut och markisen på vagnen ut också. Så då är ett ställe att ha lite soffor på, säng i bussen och värme i vagnen för att torka kläder. Så att det är våran plan. Du då, fryser du? Idag är det dags för att trampa ut och kolla alla sträckor, leta på vart kärren möjligtvis kan vara. Jag och Max ska ta tid på hur lång tid transportsträckorna tar till start och mål, så vi har koll på när vi vill lämna från depån. Här i bakgrunden håller vi på att bygga upp tälten med belysning. Vi kom igår så vi gjorde det mesta, men vi ska slutställa depån idag så att det är färdigt till imorgon. Så nerverna börjar kliva på. Det känns att vi är här nu och att jag har lagt ner ett år av mitt liv på det här skitkula projektet. Men nej, jag ser bara fram emot den här tävlingen. Det ska bli skitkul att träffa alla människor och hoppas på att det blir lite liv i skogarna. Det enda tråkiga är att det är den här jävla... Det enda man hör från sådana här mikrofoner i november, det är snörven. Kvällen närmar sig och det är snart dags för invigning. Vi har fått upp tälten bra. Det är lite soffor och kaffekapslar och allmänt bara bra. John och Forre håller på att preppa det sista på hojen, tankar och sånt där inför besiktning, så det ska göras snart. Hojen ställs i Park Farmé under natten, så plockar man ut den imorgon bitti. Vi har varit ute och kikat lite sträckor. Det är en del surhål. Vad säger du då? Jag vill inte gå. Jo, måste känna på botten. Få hit den där. Borde hitta känna på botten. Jag som är först ute i spåret kommer väl... Ja, det första jag vill göra är att börja ge mig ut. Jag kommer ta det säkra för det osäkra. Och det får ta 15 sekunder längre om det är så. Jag är inte här för att vinna, utan jag är här för att komma i mål. Så jag tänker inte chansa på såna grejer.
känslan överlag är bra. Alla är fokuserade och taggade här i teamet. Så är det fint. Det är fin vagn. Jag ska vara Kims följeåkare idag. Vi var ute igår, checkade lite sträckor. Tog lite tid så vi vet vad det tar att transportera oss från depå till start. Vi har ett schysst upplägg emellan oss tror jag. Jag kommer köra runt med en liten goodiebag. Och kunna bära hans jacka när han är ute och kör. Bara lite käpa. Det ska bli kul. Det ska bli jobbigt. Dagen är här. Det är dags för start inom en timme. Nerverna börjar krypa på. Jag har känt mig hyfsat lugn ändå fram tills nu. Men nu känner jag att nu är det på riktigt. Nu ska hela det här året avgöras på ett dygn. Och det kommer inte bara bli tufft för mig utan det är tufft för alla. Det är 24 timmar vi ska hålla igång. Så Filip som filmar kommer bli skapligt trött och ja, det är ett test för alla. Det är ett prov för alla det här. Så jag vet inte riktigt vad jag ska säga just nu. Förutom att jag är nervig och ska göra allt jag kan för att få det här i mål. Så har det alltid varit med mig och mina kusiner. Och man ska alltid prova varandra. Vem som kan göra värsta saker. Och det har varit väldigt jämnt. Men tar jag det här äventyret och klara det, då är jag värst. Fjärilar i magen alltså. Kim Ramsell är ju en kille som gör Kåsa-debut. Han har ju filmat sig själv här nu i flera månader och satt lite press på sig själv. Nej, jag har väl dokumenterat lite grann fram till det här. Så det ska bara bli skitkul, tror jag. Och när jag väl rullar ner för rampen och har startat novemberkåsan, då fäller jag faktiskt en tår i hjälmen. För att det kändes så jäkla stort att starta det äventyret där. Första sträckan är körd. Det känns bra. Jag kom upp som första man rätt så direkt. Det är redan massa folk i kärden. Bra drag. Det var jag såg några skyltar. Det stod Kim redan nu. Så det värmer i hjärtat. Det är som att få gåshud. Men jag startade lugnt. Inte för hög puls eller någonting. Utan bara ute och rullade och det kändes bra. Så nu fortsätter vi här med dagstappen. Jag har kört ett varv på dagsetappen, nu är det en sträcka kvar. Och sen är jag klar för dagen. Och dagen rullade på skitbra. Jag hittade en fart som jag inte haft någon gång tidigare det här året. Det var, jag tror att det var sista justeringarna på just fjädringen vi gjorde med AK Suspension som gjorde att jag hittade en ny trygghetsnivå. Och jag kunde då hitta ett rull som funkade för min kropp utan att ta ut mig allt för mycket. Jag får sån mycket luft i magen och jag kan inte rapa så jag är tvungen att
tvinga fram en spyreflex för att jag ska bli av med det. Lite skavsor och sådär, men det får man räkna med. Annars överlag skitbra. Skogens konung. Kom igen nu, Kim! Jag började faktiskt leverera tider med eliten, till och med i större delen av dagen. Jag hade egentligen ingen aning om det, utan det var de i depån som sa det till mig att tiderna du kör på, de var oroliga att inte min kropp skulle hålla i det tempot hela dygnet, men de trodde fel. Kim Ramsell, är du med? Hälsar jag, ner till vänster. Tjena. Du, jag är imponerad av dig. Jag är imponerad av din körning. Fasen vad du åker på bra. Det tackar jag verkligen för. Men det har känts bra. Jag har hittat på ett rull som funkar för mig. Ja. Kom ihåg att det är 10 sträckor kvar också. Jajamän. Ja, det är bra. Det är bra kämpat. Tack. Fan, byta kallingar också. Ja. Ja, vi kan ta snacket innan. Nu är dagen avklarad. Jag känner mig pigg och glad i kroppen. Hojen står i park framme inför natten och nu ska jag bara byta om lite snabbt, få i mig lite käk och vätska och sen gå upp och lägga mig och vila i så lång tid jag har på mig, om det är någon timme eller vad det nu kan vara. Och sen är det dags för natten. Men så här långt känns det skitbra, det är skitkul. Så mycket folk ute i skogarna. Det är vissa hål är 3-4 tusen människor som står och skriker och bara gapar fram en. Så att det är någonting speciellt. Jag får gåshud bara jag pratar om det. Men nej, det är häftigt. Så är det. Första nattsträckan körd. Jag körde fast 2-3 gånger men fick hjälp på en gång, så det var skönt. Lite sår i händerna och så här, men överlag bra. Så nu är det fullt fokus. I mig vätska under sträckorna, vilket kommer i slutändan visa sig inte vara bra, men försöker få in så mycket här emellanåt. Nu är sträcka 3, det är en lång stensträcka, ett kärr och jag kör över de kläder jag har på mig. Jag byter inte speciellt mycket nu. Försöker tänka positivt och säga att vi har kört ett halvt första varv på natten. Nästan.
nytt varmt vatten. Alltså att ni har varmt vatten. Framför laxen, kedjan, rören, kylare, vatten. Och kylaten, jag får laxen först och sedan. Det blir ju varsin sida. Ja, det blir bra. Fan vad bra! Rätt för det. De där tjocka porret, vart tog de vägen? De där tjocka små jävla hackarna. Jag har inte haft dem. Nej, det är lugnt. Är det i sidled? Nej, det är ingenting just nu. Det är bra, då har vi gaslagat som det är så fint heter. Vänta. Värst var det på sträcka 4. Jag vet inte hur många det kan ha varit, men det var nog en 5-6 tusen personer som stod där nere och bara väntade på att någon skulle komma. Och för mig som var först ner där, det var en upplevelse som alla borde uppleva. Alltså. Det var sjukt, var det. Det var gåshud i hjälmen. På sträcka 4 fanns det även en stenbacke som var, den var brutal var den. Den var säkert 150 meter lång. Med extremt stora stenar, och när jag stod där nere och skulle åka upp första gången, då var det liksom... Fan, här kommer inte jag komma här. På något sätt lyckades jag hålla drivet på bakhjulet och liksom bara satt på sadeln och studsade upp där. Han är inte det? Nej. Jag var där nyss. Är det inte mycket som händer? Jag börjar ju tänka på mig. Jag fryser och jag... Jag är... Kort hjälmen. Fy fan, det här är ju skönaste. Fy fan, vad det här är. Jag kollar kylvatten på den. Så den går varm. Varsågod. Jag kom ut på andra nattvarvet och jag körde fast något så brutalt i ett dike där folk inte var. Jag var helt ensam där ute i diket. Både sadeln och bakskärmen var under markytan och jag tänkte att hur fasen ska jag ta mig därifrån? Jag stod bredvid hojen i säkert 10 minuter och drog och sen klev jag åt sidan och tänkte nej, jag får fan stå här, jag drar. På något sätt hittade jag krafter och tog i allt vad jag kunde och då släppte hojen från marken. Och då var jag tvungen att lyfta upp hojen. Jag tror det var nog en meter jag var tvungen att lyfta upp hojen för att få den åt sidan. Och då var handskar och allting förstört. Så att jag fick avsluta den sträckan utan handskar. Det är 5 sträckor kvar. Hur fan ska jag vända på det här? Det kommer gå. Och där och då kände jag att nu har jag nått min första dipp under det här dygnet. Och om jag ska vara helt ärlig så den dippen, det var... Där hade jag tankar att fan, nu är det jag ger upp. Det var första gången jag kände att nu är jag upp under det här dygnet.
Och Björne kom in i vagnen och sa att det är folk som är, de är tröttare än du. Jag lovar, de ser mycket tröttare ut än vad du gör. Även fast du är på din lägsta punkt just nu så finns det de som är tröttare än vad du är. Och det på något sätt vände mitt psyke. Jag fick käka lite magnesium och grejer mot just kramper i kroppen. Jag lyckades vända på det. Kom ut på hojen och startade sträcka 2 och där vände det. Då körde jag upp mig till 14:e plats igen. Och sen fortsatte det bara. Nu är vi på varv 2 på nattetappen. Psyket tryter. Jag grät en skvätt i vagnen. Men lyckades vända på det och starta sträcka 2. Här står upp sträcka 3 nu. Det som är kvar är sträcka 3, sträcka 4, sträcka 1, sträcka 2. Sen är vi fan i mål. Så jag hoppas att allt håller. Jag hoppas att mitt psyke håller. Jag hoppas att jag håller. Nu gör vi allt vi kan. Jag körde sträcka 3, sträcka 4 och när de väl var över då kände jag att nu har jag kommit till mål, jag har klarat av en kåsa. Jag åkte in och bytte om en sista gång och började fira hjälmen till och med. Sträckorna är så pass tuffa att min maskin kokade, jag vet inte hur många gånger, men väldigt många gånger. Vi fyllde på vatten. Och fyllde på vatten och trodde att det var lugnt. Och på sträcka 14, näst sista sträckan, jag tog mig förbi sista kärret och så tänkte att fan, nu är det värsta över. Nu är det bara att rulla in i mål. Och då kände jag att det var ett sånt motstånd i motorn på grund av att kopplingen gav sig. Så att hojen slutade driva helt och hållet. Jag kom ingenstans. Och där stod jag i skogen och... ja. Jag funderade på vilket rimligt sätt ska jag ta mig mål. Och jag försökte komma på lösningar, men det fanns ingen rimlig lösning på det. Och jag stod där i skogen och hade gjort min livsprestation så långt. Men jag kom inte till mitt mål. Och det är ett mål som så många har jobbat mot hela året. Det är inte det som gjorde ont, det var att det var inte bara jag som hade kämpat mot det här målet, utan det är alla som har varit med. Allt från Forre och Filip som har spenderat hur många timmar som helst för den här grejen, för det här projektet. För att vi skulle knyta ihop säcken de där timmarna. Och där står man hjälplös och man kan inte göra någonting. Och det är sån tomhet i kroppen. Och när jag väl kom tillbaka till depån med motorcykeln och bara insåg vad fan som hade hänt. Så då kom tårarna faktiskt. Det är sånt jävla jobb nedlagt av så många personer. Det är inte bara jag heller och det är ju... Nu står vi här och inte kommer i mål. Jag känner mig pigg i kroppen men motorcykeln höll inte idag. Vilket kan hända alla och alltid. Men är det just nu suger det. Sen. Jag vill ha ett fint avslut på den här dokumentären, men det var ju... Det fina är att jag har gjort allt vad jag kunnat och jag känner mig hyfsat pigg i kroppen, så... En målgång hade varit superfint, men... Jag är bara glad att alla har gjort allt vad de har kunnat, så det...
Det är jag stolt över. Men nu efter 2-3 dagar så känner jag ändå att det är en vinst i mina ögon. Min åkning stämde sjukt bra, det klickade någonstans och bara... Nej, den gick bara så jävla bra. Min kropp svarade bra och mitt psyke svarade bra. Så jag var redo för målet. Så för mig är det en vinst. Jag har klarat en novemberkåsa. Jag har det bara inte på papper och det står jag för. Jag hörde folk skrika mitt namn och heja på mig. Och det var varven runt hela dygnet. Så att det är någonting jag aldrig fått uppleva. Och få den här uppbackningen jag har fått från alla er och responsen på hela det projektet. Och att slutligen kunna visa upp en fart, en åkning som jag trodde att jag aldrig skulle uppleva. Det har bara varit helt jävla fantastiskt. Jag är stolt över mig själv, jag är stolt över alla i teamet. Och jag är stolt över min prestation, det kan jag stå för. Jag vill tacka alla som har varit med på den här resan i år. Det har betytt mycket och det har gjort att vi har kunnat utföra den här resan så bra som vi har kunnat och så bra som det har blivit. Så ni har stor betydelse där. Jag vill också tacka alla som har skickat meddelanden, hört av sig och kommit med feedback, inspiration och gett mig ett driv att ge mig ut i skogarna om kvällarna och köra på. Så ett grymt stort tack till alla er som har följt den här resan. Och vi ses snart.